Start 80. Vänster 6 litet grön 120. Höger 5 minus halvlång 150. Vänster 5 minus 100. Och vänster 5 igen 150. Och höger 4 plus halvlång till vänster 4 plus halvlång 80. Och höger 4 minus till vänster 3 plus nyper något och öppnar över litet krön 60. Höger 5 och kinks. Och höger 4 plus 150. Och vänster 4 plus över krön 200. Och krön 120. Vänster 5 till höger 4 plus över krön, pass upp 120. Vänster 5 minus där och höger 4 plus över krön 120. Och höger 1 smalt och öppnar 60. Vänster 4 plus till höger 5 halvlång 120. Pass upp. Vänster 5 till vänster 1 i vägskäl mellan diken. Så vänster 1 i vägskäl. Höger 6 60. Pass upp. Honom vänster i vägskäl. Honom vänster. Jävlar vilken steg. Ja, vägskäl smalt 60. Höger 2 här. 50. Vänster 4 plus halvlång 150. Vänster 6 180 över litet krön. Vänster 4 minus öppnar över sprätt. Till vänster 5. Och höger 5. Vänster 5 till höger 5. 50. Vänster 4 minus. Till höger 4. Lång öppnar. 50. Sen höger 2. Sen höger 2. 80. Och krön 150. Vänster 2 plus 50. Vänster 2. Och höger 2. Upp till vänster 3 minus. Öppnar halvlång. Och varning. Nyper 2. 2-2. Förbi lada. Omgående höger 4 plus. 120. Höger 4 minus. Till krön omgående vänster 3 halvlång. Till höger 3 omgående håll vänster i vägskäl. Höger 3 omgående håll vänster i vägskäl. 80. Kort höger 2 minus i vägskäl. Trångt. Omgående vänster 2 minus. 120. Och höger 5. 150. Vänster 6 upp till. Pass upp lyft. Varning 150. Och krön omgående höger 1. Höger 1 i vägskäl. Smal. Och 60. Vänster 5 120. Vänster 6 litet krön. Vänster 6 över litet krön. 80. Krön 100. Och vänster 3 plus 60. Och höger 2 minus vägskäl. 3 plus. Höger 2 minus här i vägskäl. Smalt. 60. Och höger 6 till vänster 5 plus. Vänster 5 plus alltså. Lång. Till höger 6. Till vänster 4 plus. Lucka. 80. Och höger 4 minus. Till vänster 4 plus över krön. Nyper något halvlång. Upp till litet krön.
till vänster 5 minus. 60, höger 3 plus, pass upp till vänster 2 trångt. 60, vänster 5 till höger 6. 60, höger 5 halvlång krön i vänster 5 plus. 40 och höger 4 nyper något över krön. Ner vänster 5 minus. Upp över krön. Till höger plus, pass upp sten inner. Höger 3 plus alltså, sten inner. Och till höger 5 minus krön. Och höger 5 minus. 60. Och vänster 6 nyper 4 minus över litet krön. Och höger 5. Till vänster 4, höger 4. Och pass upp vänster 2. Vänster 2. Till höger 2 minus lång. 2 minus lång. Ner till vänster 5 minus 80. Och vänster 6 över litet krön 100. Och höger 5 smalt 120. Och höger 6 halvlång. Till öppen vänster 1 över litet krön i vägskäl före hus. Öppen vänster 1 120. Vänster 650. Pass upp höger 6 över krön 40 till höger 3 plus. Alltså 40 efter kröna och höger 3 plus. 120. Vänster 4 plus. Halvlång nyper något smalt och öppnar 200. Vänster 6 pass upp. 60 höger 2 plus förbi vägskäl och öppnar. 2 plus här. Till kort vänster 2. Höger 4. Till vänster 5 minus smalt. Omgående höger 2 mål. Höger 2 till mål. 40 och vänster 2.